Klockan är 4 på morgon vid flygplatsen i staden Lima. Den ligger i Peru. De unga killarna springer efter bilarna i morgonkylan bara för chansen att få bära väskor. Den lilla biten från bilen in till ankomsthallen. Vad som helst för pengar. Något att göra, ett jobb. Mängder av arbetslösa finns runt världens flygplatser. Vad har de för alternativ? Hur ska de göra? Hur ska man annars kunna äta? Ett försök i alla fall. Tungt att springa där imorgon. Och många bara struntar i dem och kör vidare. Efter någon månad så har vi börjat vänja oss. Alla dessa dimensioner över världen. Alla flygplatser, alla transporter, kontroller, människor, köer. Alla perspektiv och ställen. Och alla sociala olikheter och dessutom att arbeta vilken tid som helst på dygnet. Men det finns en hemlöshet också i det där att aldrig riktigt veta. Om det nu går att göra det någonstans förstås. Det oformliga är aldrig riktigt hinna i kapp. Att sällan komma till en förståelse av det man passerar. Alla dessa intryck, blickar, människor, passager. Ögonblick som bara faller in i nästa ögonblick. Men också en hemlöshet i det okända. Som om varje nytt ställe man kommer till fungerar som att skapa sig en ny liten bit verklighet. Allt man gör adderar till det man gjorde förut. Varje millimeter handling skapar något nytt hela tiden. Som om varje steg blir ett stup och kliva över. Vad finns det där bakom? Bara nästa moment. Det kända som något okänt. Vardagen som ett äventyr. Och så detta konstanta nötande av vad människor omkring sig hela tiden. Och vi är på väg till Cusco, det gamla inkarikets Rom, mitt i allt det här, anderna. Att resa i historien, nu, så här. Alla dessa möten mellan historien och vår egen tid ger så stora funderingar. Att vara vittne till sin egen tid så här, i flygplan, 1900-talets solidaritet. Högt över det som var historia då. Och varje start och landning ger samma suggestion. Vi har börjat mäta dem nu. Vi jämför dem. Är den bra eller dålig? Kan han eller hon? Vi tittar på varandra som betyg. Håller i. Så har vi alltså landat i det gamla inkarikets heliga stad Cusco i Peru. Cusco är leriga vägar, slitna hus med flagnad puts vid sliriga vägrenar. Stan ger ett intryck av en utpost. Det där sista stället man kan köpa förnödenheter på innan det vilda sätter in där ute bakom bergen. Det där stället man provianterar på. En känsla av en gränsstad utan att det är det.
Något ensligt, flakt och temporärt. Men med en renhet i både luften och människorna. En känsla av något frilagt. Huvudvärken kommer efter ett tag. Det blir tungt att andas. Höjden över havet sätter sig i kroppen. Man har ju läst det där om höjdsjuka. Ska man bli höjdsjuk? Ska man få det nu också? Så ett nytt hotell. Man är tung och slö. Att gå där i trapporna är mycket hårt. Bära saker ännu värre. Traditionen säger att man bör dricka te på kokablad mot höjdsjuka. Hotellet vill att man startar med det och ger en också syrliga, täta sockertabletter. Men kokablad, är det inte toxiskt? Nej, det är det inte, säger man. Ja, men kokablad, är det inte det man gör kokain av? Jo, men så är det inte här. Bladen innehåller alkaloider. Det hjälper indianerna att hålla blodsockerhalten när deras proteinintag är lågt. Så det hjälper hjärtat genom alla höjdskillnader som finns där i handen. Tänk att det är så gamla traditioner man har. Alltså som man serverar kokablad med vatten. För att klara av höjdskillnaderna. Här i Cusco som är 3400 meter över havet. Så märks den verkligen. Det känns någon sorts tryck över bröstet. Och det är något annat tryck över pannan. Och det är svårt att liksom dra in. Det är som om kroppen kippar efter andan av sig själv. Alltså, den får inte all luft den behöver. Och så tar den i liksom extra mer och så susar det. Och det känns, det är någon sorts yrsel, någon sorts svaghet, någon sorts tyngd på något sätt. Och för det får man alltså ett te på kokablad. Som då kokas upp med vatten, alldeles gult och mildrande, det är underligt. Det smakar ungefär som om man känner sig, va? Mycket speciellt. Och staden Cusco själv, där bor 300 000 invånare, mest indianer. Det är en stad fylld av koloniala lämningar, kyrkor, kloster och stora inkaruiner. Man stöter på dem överallt. Men det är också en stad som har varit utsatt för flera stora jordbävningar. Som ofta kommit att skaka om alla de kulturella minnesmärkena som finns där. Genom den som kom 1986 så fick många historiska byggnader skador här. Den berömda katedralen vid torget till exempel. Stan är också fylld med det som man kanske hade förväntat sig, men som man i alla fall blir förvånad över att se. Lama djur på gatorna och människor klädda i sina traditionella dräkter. Det finns där överallt som självklarheter. Många kvinnor sitter på trottoaren och väver band eller säljer saker. I stan så ligger också alla dessa världsberömda lämningar från inkatiden. Templet Coricancha, tillägnat solen, med alla sina fantastiska stenmurar. De där stenskarvarna man har hört så täta att inte ens gå få in ett rakblad mellan dem. Det kräver ju en otrolig skicklighet med sten att skapa allt det här. Murarna är verkligen så täta att det inte går att få in något mellan stenarna. Thank you.
Storheten av det här templet är svår att få en föreställning om idag. När det begav sig här var det en jätteanläggning flera hundra meter lång. 4 000 präster sägs ha offrat och utövat religion där varje dag. I rum och gårdar som byggts i mönster där solstrålarna träffat stora solskivor och gett ljus i hela templet. På den tiden så var de här väggarna fyllda av guld. Templet plundrades naturligtvis av spanjorerna. Ovanpå det som blev kvar då så byggdes ett kloster, Santo Domingo. Men en jordbävning 1950 skakade sönder klostret och plötsligt kom ännu fler av dessa väggar i dagen. När spanjorerna rånade templet så tog man 700 guldplattor direkt från väggarna, 2 kilo styck. Templet var också Inkas huvudsakliga astronomiska observatorium. Men närvaroupplevelsen, när man är där, så är det formspråket i sig som tar över. All denna sten med sin skarpa, rena stramhet ger ett sånt intryck av definitivitet. En stram, kolossal, pockande styrka som är svår att komma undan. Det är så totalt. Det är som om det vore de modernaste stenskulpturerna från biennalerna världen över. Som sömmar i väggarna av sten. Och tänk när solen strömmade genom allt det här. Men bergen runt Cusco är också fyllda av inkalämningar. Utanför stan finns dammar, tempel, vägar, terrasser, grottor och vattenfall. Man åker dit på snirklande serpentinvägar i bil uppför branterna. Och så i utsikter över hela dalarna ligger det ena minnesmärket mer fantastiskt än det andra. Högt uppe på en brant ligger Sacsayhuaman, en av de mest häpnadsväckande stenskapelserna från den gamla världen. Många ser det mest som ett fort, men idén att separera kyrkan från staten skulle nog ha varit undligt för inkamänniskan, så det var samtidigt en viktig religiös plats. Det finns forskning som säger att det skulle ha tagit 20 000 man 50 år att sätta upp alla dessa stenar. Några av de största blocken i den yttre försvarsväggen är över 8 meter höga och väger 361 ton. Och utöver den andra sidan av sluttningarna finns offer och olika kultplatser i branterna. Också grottor där offer ska ha skett. Det är lätt att låta fantasin spela en ett spratt när man beträder det här. Offergrottor. Men man får passa sig även idag. Ibland gömmer sig rånare här nere och sliter kameror och andra saker av turisterna. I inkamytologin heter guden över döden Supai.
Han bodde under jorden, girigheten själv. Inkas försökte alltid tillfredsställa honom med offer. Varje år avlivades 100 barn till hans ära. Människooffer här i grottorna. Det är lätt att höra alla stönanden, hur det pågick, skriken. Men det krävdes ju också underhåll och förnödenheter. Där uppe i bergsluttningarna ligger raka, strama bevattningsanläggningar som fungerar än idag. Anläggningar dit nu barnen tar med sig sina djur för att bli fotograferade av turister. Men det är som om landskapet och naturen frilägger alla som är där. Ställer fram människorna på något sätt. Deras vänhet är slående ur en mjuk stolthet. Ett stående lugn. Folk utan anspänning. Och det ger en sorts naturlighet att bara vara där. Och barnen hoppar hage. De flesta människorna vi träffar här uppe på vidderna, campesinos, lever ett strävt tungt liv. De vi träffar här är mycket kärleksfulla människor med en mjuk självklarhet som bjuder hela tiden. Men de lever på en nivå som vi aldrig ens skulle drömma om. Det är jordgolv. Lite billiga kökssaker i emalj. Någon flaska. Ett kantigt, robust bord. Man har djur i huset, hyllor av jord att sitta på, torkad svart eukalyptus i taket som ett skydd mot regn. Några tjocka, bylsiga filtar mot en säng att sova i. De odlar marsvin och talar quechua, det språk som Inkas själv talade. Det lever kvar. Och han, den äldre killen, han tar fram gitarren. Han vill spela för oss. Ja visst, gärna. Som överallt i Sydamerika. Inflationen påverkade det ekonomiska livet i det mesta. I Peru sjönk förra året köpkraften med 50%. 2/3 av alla i arbetsför ålder har inga arbete. Och när den informella ekonomin inte fungerar, då kan Peru bli som en krutdurk. För alla försöker göra så gott det går i alla fall. Men vi är på väg till Machu Picchu, den gamla Inka-staden. Efter storslagna höjder och vyer med buss så kommer man till järnvägsstationer där det står souvenirförsäljare och säljer färggranna saker.
Plötsligt är alltså centrerat till turister. Så lägger tåget ut från stationen. Det är en av de mest speciella tågresor man väl fortfarande kan ha i världen. Den lilla smalspåriga järnvägen får en att känna sig som en upptäcktsresande själv. Som om man banade marken okänt. Som den där pojkböcken man läste när man var liten. Man åker efter Urubamba-flodens dalgång och landar efter några storslagna timmar vid foten av Machu Picchu. ...1948 så byggdes en väg dit upp. Förut var man tvungen att rida dit på mulåsnor. Nu för tiden går det med buss. En hissnande resa genom 14 vassa kurvor utan räcken. Ibland sker möten där det knappt går att mötas. Det känns farligt. Stupen är så raka. Det blir millimeter där farten är för hög. Sen kommer man upp till ett hotell och en restaurang. Sen är det att gå till fots för att nå de där världsberömda utsikterna som man har sett så många gånger på bilder. Så ut över branten. En lång klippsavsats och så plötsligt är man där. Ja, så här ledigt som jag sitter just nu så är det ju egentligen inte. Va? Men så är det ju alltid i tv. Det ska alltid sitta någon så här ledigt på något världsställe så där och säga lediga saker. Men så är det inte här. Utan det är efter 7 bedrövelser som man tar sig hit efter de här steniga, leriga vägarna. Och problemet med det här är snarare en känsla av att man håller på att ramla ner hela tiden. För att det är branta, kanske 700-800 meter rakt ner utan någon som helst räcken eller någonting. Så ligger då den här fantastiska stan här bakom. Och den är nog värre i verkligheten än alla bilder jag har sett egentligen. Den har en sorts grå mystik och när man går och tittar på den så är det som, ja, det är bara inka-indianerna själva som fattas i den på något sätt. Det är som man försöker läsa stenen på någonting som skulle ligga där bakom men som inte finns där ändå. Och som ger en väldigt speciell... Ja, det är ju majestätiskt. Alltså. Det är otroligt att lägga en stad så här och att släpa upp mat hit upp för de här enorma branterna. Vilken gärning!
Machu Picchu ligger vid slutet av en av dessa berömda Inca Trails. Nu för tiden så är det tusentals människor som varje år går längs med de här gamla smala vägarna i Peru. Och en av dem slutar precis här, in genom den centrala porten till Machu Picchu, huvudingången in till stan. Men det man slås av är hur intakta stora delar av stan är. På många ställen verkar det bara vara taket som fattas. Och att vandra i det här, det ligger mycket nära den känsla man får i Pompeji. Att man praktiskt kan få känna igen sig hur det var. Hiram Bingham sägs vara den som hittade staden i modern tid. Han satte namn på de olika stadsdelarna 1911. Namn som fortfarande lever kvar än idag och som säger mycket om vad som har hänt här. Övre och nedre begravningsplatsen, fängelset, industrisektorn, den intellektuella sektorn, den kungliga delen. Jaha, var det så det var? Längs med branterna där uppe så låg långa terrassodlingar. Och det finns till och med avlopp uthuggna i sten. Men det är något säreget över Machu Picchu. Man dras in i att börja fundera över volym och hur den kan ha varit kopplad till Inka-folkets egen integritet. Stenen blir som en spegel. Den indirekta bilden för hur de kunde ha haft det, de som bodde här. Hur kan det ha varit? Från utsidan ser stan mycket stor ut, men inifrån dess eget centrum verkar allt så litet. Slutet. Det är som om man inte kan titta ut ur den. Monumentaliteten är liksom gömd för sig själv. Men det finns också en sorts avskalad, demaskerad renhet i linjerna som ger en motbild av något lugnt, ganska vaket, klart och harmoniskt. Ja, det är verkligen som om man söker dem i stenen. Ens egen spegling i den motbild det ger. Volymen i hur de tänkte. Fantastiskt. Sig själv som hur det var. Och ändå. Människan. Det där med att det aldrig går att veta färdigt. Alltings utan slut. Ja, det är nog så det är.